Det finns några plats runt omkring här. Första gång jag vill köpa mat för hon. Okej, ja. Hej du första gången. Det är min buss. Okej, tranquilo. Du får göra mig ett drink när jag ska stoppa. Ja, för det är ju bara ut en omfartsvägen. Och den rundkörningen? Ja, du är nästan du kör härifrån så mot Norrvägen. Ja. Där kör du ju med den omfartsvägen runt om Norrs, ikke også? Runt om Norrs? Ja, du ska inte in i Norrs. Nej, okej. Förbi Norrs? Ja. Och sen när du kommer ut, där kommer sådan en tekryss på omfartsvägen.